I slutet av 1800-talet ser sig staden Agnières-sur-Seine som en badort. Larmande grupper av människor samlas på Seines stränder för att heja på kappseglarna. Båtklubben är det populäraste stället. Slottet, som nu är en restaurang som uppskattas mycket av medelklassen, ekar av ljudet från danstillställningar och muntra soaréer. Till och med de prostituerade har sökt sig en fristad i Agnières eftersom de har förklarats icke önskvärda av prefekten i Paris. Den här sommarsöndagen 1883 är varm och många parisare tar tåget, omnibussen eller spårvagnen till Agnières för att njuta av floden. Konstnären Georges Seurat är också på väg dit med skissblocket i handen för att studera folkvimlet på stranden i den här muntra förorten. När han har återvänt till sin ateljé på Rue Chabrol i Paris ägnar Seurat flera veckor åt att använda de snabbt skissade detaljerna till den stora målningen som kallas Badarna i Agnières. Vad är det vi ser? En ögonblicksbild från en vanlig söndag med folk som badar och folk som åker båt. Men de stiliserade orörliga figurerna verkar stela som antika skulpturer. Den här vardagliga scenen är komponerad enligt klassiska regler, men den tycks vibrera av liv. Om man tittar närmare på målningen så ser man att den består av färgfläckar som ställs mot varann. Det ger målningen en ovanlig ljushet. De här färgfläckarna, som senare utvecklas till punkter, är Seurats stora uppfinning. Men vi ska återkomma till det. För ögonblicket ska vi koncentrera oss på bilden. Vad berättar den för oss?